Hej och välkommen ska du vara till nu lackerad verkstad. Men det har inte med filmen att göra. Men den här är inne nu för det har varit solsken. Det är söndag idag, ni ser det här på måndagen. Det här är alltså min 200 diesel. Och jag har fått så fruktansvärt mycket frågor och funderingar om fenmärsor på sista tiden. Och det var solsken igår, så nu är den framtagen. Den är inkörd, jag har grejat lite, tvättat den och sådär, inte gjort den större. Det var glapp i en lampa, det var rost bakom lampan där. Vi har fixat den rosten en gång, men den kom tillbaka. Så nu är det punktblästrat, epoxygrundat och målat med färg då. Får vi se. Och så är en fläkt som står på där och blåser nu, så det ska bli riktigt varmt. Men det vi ska prata om först är ju lite som vad jag tycker och tänker om bilar. Så det blir ju lite av en snackfilm det här. Även om vi ska kolla på vad är det gjort för att diesla en bensinfena. Men, så det kommer mycket snack. Det har det varit i alla filmer tror jag. Strunt samma. Jo! Det här är min fena sagt. Den är ju dieslad och det är ju där vi skiljer många. Det är en vågbrytare där vad man ska göra med sin egen bil. Och det som jag brukar säga, det är ungefär som en vanlig människa att man får göra lite vad man vill. Om jag vill gå runt här i garaget i min arbetsställare och se ut som en misslyckad Joe Tempest wannabe, då får jag göra det. Tycker inte jag om sån musik, men ja, ni fattar. Det är lite samma bil. Du kan göra vad du vill. Det är inte så noga. Jag själv tycker vissa saker, men du behöver inte tycka samma. Det enda jag tycker är synd är om man börjar ha sönder, ni vet, slå sönder sakerna, då tycker jag då är det tråkigt. Men sån här bil, om man ger den ett nytt liv som en diesel istället och den används av mig, den har använts av de ägarna innan flitigt. Ja, den har ju blivit sliten, men jag kan tycka att det är rätt. Jag kommer även prata lite om, jag har ju hämtat hem den svarta, det kommer komma filmer om det är en bensinfena. Vi ska försöka hålla den bensin och det beror på att den är så pass bra i originalskick. Så den vill jag ha där, men det börjar ofta med att folk lägger ut på Facebook, jag ser ju att det är samma namn som lägger ut att de vill diesla sina fenor. Och då blir det ju ungefär, tjoff, först av med huvudet och sen av med knäskålarna och sen är det färdigt, för då är man sågad. Och det där tycker jag är lite synd, för att om det är en bil som du gillar, om du gillar den mer med en dieselmotor så är inte det fel. Jag ska berätta en anekdot. En gubbe här i en grannby, eller grannstad är det till och med, han hade kört taxi med sin 123, det var en 220 diesel, han älskar sin 220 diesel. Vad händer då när jag gick i pension då? Då ska jag inte köra taxi, 220 diesel, ja det är samma maskin som jag har i den här, även om jag har bussmotorn här, men den är väl inte så upphetsande på sommarturen med frugan. Så han satte i en 250 sexa bensinare, för det hade han en. Så att han gjorde om den till bensin. Och han hade sparat den motorn för han sa att den dagen jag inte ska köra taxi så blir det bensin. Så han har en 76a 220 med bensin. Och en dieselkaross. Så det går åt båda håll. Och jag tar er med när vi går runt lite här. Min bil är ju alltså, för er som inte vet, det blir ju lite talkshow. Det är ju, jag köpte den här osedd från Vilhelmina som defekt. Men allting ändrade sig, killen skulle ner landet, han tog med den ner. Den gick, han körde hit med en dunk i passagerarsätet och sådär. Och den var nybesiktad då, så den var genomgången. Jag gjorde ganska mycket filmer, vi gick igenom tillsammans, det var ju... Jag vet inte om det vad som är på filmen. Jag har bytt extra ljusna till större och bättre extra ljus. Jag har loppisfynd också från Simonstorp, tror jag det var en loppis. Jag har bytt kofångardel. Jag har bytt bromsar fram. Jag har gjort ordning bromsbanden bak. Justerat upp allting. Det var inget fel på det, men jag hade möjlighet att göra det och jag tyckte att det var vettigt att göra det. Sen har jag haft den här som min bruksfena. Kör gärna inte vintertid, men det är inga problem att göra det. Den är ju rostskyddad överallt. Vi har även tagit bort skärmen här, lagat skärmen, lagat insidan där. Jag lappar på när det behövs. Den är väldigt bra under. Den är väldigt bra i hjulhus bak, där det brukar vara sjuka på dem. Att här uppe i hjulhusen är det som ett dräneringshål. Är det igensvetsat, och säger jag som en kompis Mårten, om den 200 med jallar här, då är det klassa med reservdelsbil, hur fin den är, för då är det kört. Här skärmkanten har de varit och lagat lite. Det jag har målat på lite färg så det ska vara fel färg. Jag skulle vilja göra om det. Kanske lacka den upp hit. Sprayburkar någonting, sånt. Jag har valt att försöka behålla den som den är. Den är ju klassad som en ganska fin bruksvagn. Nu vet jag fasken om kameran hängde sig, men strunt samma där. Vi börjar om. Jo, jag sa att det var en fin bruksvagn och det är det. Den dag man byter framruta kan man även byta rutlist. Den läcker inte in, men den är torr. Jag har ju 200, så att det här har, den har ju lysnade ner också. Det är riktigt coolt.
Annars är det ju så där. Ni ser, här börjar det lite. Där får vi bättra på lite med rostskydd och sådär. Men det är ganska bra. Den är ganska schysst för att vara en fin mässa, tycker jag. Det finns buler och färder, som man säger på sörmländska. Alltså rever och sånt. Men ja, i det stora hela så gillar jag den väldigt mycket. Britta har ju varit här och sytt i inredning. Jag har plockat från min reservdelsbil lite saker. Dörrsidan, jag har numera en hel dörrsida, men den är fläckig. Jag har liksom inte, ja, det är en bruksbil. Vi har lagat dörrhörnet här i någon film, det har hållit sig. Ja, det här är ju det jag gillar, det här gillar jag av Mercedes. Nej, nu misslyckas jag bara för det. Yes! Så ser det ut. Och vad är det gjort för att diesla den här under? Är väl egentligen ingenting vi behöver titta på. För där ser det ut som en bensinare. Vi ska titta ovanifrån hur det är gjort. För under det har de egentligen bara... Det är ju som en rattväxlad låda. Och sen... Avgasröret har jag ju byggt. Men det finns också med i någon film, tror jag. Vi har ju även bytt koppling på den här. Eller jag justerade originalplattan, tror jag. Och sen så har jag bytt cylindrar och jag har gjort massor på den här bilen. Och man kan aldrig säga någonting på YouTube, för då får man höra det i efterhand. Men jag är inte jättesugen på att göra mig av med den här bilen. Det är många som frågar. Jag tycker väldigt mycket om den här bilen. Och jag vet inte varför, för den är väldigt sliten och sådär. Men ja, jag vet inte. Jag gillar den och jag har alltid gillat den. Och Britta tycker väldigt mycket om den när vi åker in. Så att den är bra. Och motorn då? Den kan vi gå. Vi ska öppna huven. Ska vi titta motorn? Jag ska sänka bilen lite bara. Här är härligheten, och det här är ju en bussmotor, och det beror ju på att jag har oljelocket tillbaka. Det spelar egentligen ingen roll. Så här ser det då ut. Jag har ju grejat lite med luftburk och sådana grejer och fått det att funka, men annars är det helt vanligt. Ett motorfäste på den här sidan ser ut att vara samma som bensinaren. Det är inget ändrat. Jag har ju byggt den här böjen från avgasröret, för den var svår att få till. Jag ska faktiskt hämta en lampa som ni kan se lite där nere, så att jag bara pratar i blindo. För det här är ju för er som funderade på dieselmotor i era fenor. Det blir lite improviserat här, men ni förstår. Den där böjen har jag gjort ner där, och det tycker jag har varit bra. Den ligger inte i någonstans. Annars är det ju som vanliga kylan sitter på plats. Det är ju inget ändrat. Förutom egentligen så är det ju den här. Det här är väl det största problemet, och det har de gjort ett motorfäste som, hemmagjort motorfäste som ser ut som, jag vet inte vad, men det fungerar. Där har ni ett problem till, det är oljefilterhuset, det är väldigt tajt mot framaxeln. Så jag tror att de har bankat lite på framaxelbalken, jag vet inte, men den är burad där, jag tror inte bensinan har det. Motorkuddarna är Volvos motorkuddar, och jag har gjort så att jag plockar den hela motorkudden, svetsar en mutter på undersidan på det där stora bläcket, skruvar dit bläcket och sen skruvar dit motorn. Det har funkat skitbra för mig. Och det är samma på den sidan, att det är en Volvo-kudde, och då räcker inte gängan till, så får man svarva av både kudden, och kudden brukar slipa av, men jag svarvar av en vanlig skruv och sen brukar jag skarva dem, och det har hållit för mig, för då kommer motorn lite högre upp. Motorn som sitter i den här är ganska sliten, men den går väldigt, väldigt fint. Den får sitta kvar. Här ser ni, det här har vi Himpa-Vimpa-klubben igen. Här är det ett gasdag som är byggt av, jag vet inte vad. Fungerar väldigt bra. Jag fick för mig en dag när vi faktiskt inte ens var hemma. Bortresa och stod och mäckade på parkering och gjorde en kallstartsanordning här. Ja, det funkar att öka varvet i alla fall. Och det är, där det är så man ska göra. Det finns ju inte på bensinen egentligen. Glödningen då, det har jag också gjort en film om. Och det sitter här, det är en fristående solenoid som jag glöder på en knapp. För jag har ju inte diesels tändningslås. Stoppen, hur stannar du bilen då? Det gör jag här med vajer, och det är gamla chokvajern har de använt. Fungerar väldigt bra, choklampan tänds när man stannar motorn. Det var väl egentligen så det ser ut med en dieslad fena. Allting passar ju liksom bolt on. Jo, nej, det gör det inte. Jag har fått här slitsat upp de här lite mera med diamantstift och fått fram kylan lite, för det var så jäkla tajt mot fläkten. Det har jag faktiskt gjort. Sen har jag gjort massa grejer. Vakuumpumpen är renoverat. Jag har gjort ordning bromsservo. Jag har massor, men det har inte med själva dieselkonverteringen att göra. Och inuti bilen då så ser det ut precis som det gör original på bensinan. Det är inget som är ändrat, förutom att bredvid nyckeln
och mellan stereon där så är det ju stoppen då, det är ju choken. Och ovanför där har jag borrat in från 300 en vajer då, en kallstartsvajer. Så det är väl så det fungerar. Så det är, egentligen så är det inte så mycket som är omgjort. Det går, de säger att det går att få in 300 här. Ja, det kanske det gör. Men jag tror inte man behöver ha en 300. Jag tror det räcker med så här en 220 eller 240. Ska du ha en 123 motor, det här är en kompakt eller bussmotor, då kommer ju oljefiltret sitta här. Då kommer det krocka med växelkulissen, eller vad växelmekanismen där till hand, till rattväxeln. Det kommer krocka då. Och det är väl det som är lite synd. Men så länge du har en 243.0 som har suttit kompakt så går ju filtret ner. Det finns även 240 motorer som har filtret framåt och neråt, men de är väldigt sällsynta. Det här är ju en 220. Antar att den aldrig är borrad heller. Eller om man är så sliten så har det blivit 240, det är möjligt. Så det var väl lite snabbt om hur det är gjort med diesling av en Fena. Ja, du ser, det finns utrymme och det är ganska enkelt att få till. Mycket frågor har ju kommit på, till exempel, vi ska se om ni kan stå där. Mycket frågor har kommit på, när får vi se fenmärsan? Jättesnabbt svar på den, nu. Mycket frågor har kommit också på, hur sänker jag min Mercedes för pendelaxel? Också väldigt snabbt svar på den. Hur är man enklast gör det, att man gör det inte. För att de inte, det blir inte bra. Jag gillar min bil, jag tror att du kommer gilla din bil om du gör den till din grej. Vill du ha diesel i en bensinare så gör du det, vill du ha en bensinare i diesel så gör du det. Jag tror inte att det liksom spelar någon roll, bara du blir glad över din bil så tror jag att det är bra. Det jag kan tycka är att om du dieslar eller byter motor i en bil som har fullt fungerande drivlina, spara drivlinan om du har plats för det. För det kommer ju, då kan du byta tillbaka igen, det är bara skruva egentligen. Det brukar inte vara några problem att regga de här med varken 300 eller 240 eller 220. Det finns även de som har reggat med OM60-pipserien, 601, 2, 3, 4, 5 och även 606 har jag sett någon felmärsa med. Men då har det varit en 220SB från början tror jag det var. Jag har även sett, jag har även varit väldigt intresserad av en Mercedes. Jag tycker om lite konstiga byggen. Och den här gubben hade gjort ett konstigt bygge. Någon av de som tittar kanske känner igen det här. Den var på Blocket väldigt, väldigt länge. Men den var väldigt dyr. Han hade en Nissan Bluebird diesel i. En sexcylindrig Nissan diesel i en 111. Alltså det var, åh vilket ljud. Det är ju bra sång i de där Bluebird, i de där dieslarna. Heter de Laurel? Nej, jag kommer inte ihåg. Jag kan inte det med Nissan dieslar. Men jag, japs dieslarna går rätt så fint. Så att jag gillar udda skapelser och det här var väl så att den här, hela historien här bilen har ju dragit, men jag kan dra lite snabbt igen då för att jag tänker att det kommer komma nu att jag hittade en i Facebook-tråd som ett bytesförslag och då skrev jag det att är inte trådskaparen intresserad av att byta så kan jag väl inte säga att köpa bilen. Och det var ingen mer som kommenterade på flera veckor så att han hörde av sig och sa att det verkar dött så att du får köpa bilen. Ja, och då hamnar den ju här och den har varit här ett tag nu. Jag vill åka mags på den, jag har köpt slottmags till den med alla rätta grejer liksom, det är ju röda hål och allting, men jag tror det blir för breda bak. Jag kanske ska prova den nu när den är inne på lyften. Jag får se om jag spelar in någon film. Nu kommer det också en fråga, eller fråga från mig till er, och det är att nu är det påsk och de flesta har kort dag torsdag och är lediga fredag, lördag, söndag, måndag. Hur har du det som tittar? Har du likadant? För då kan vi se om vi inte kan ta kanske en film. En film torsdag, en fredag, en lördag, en söndag och det blir fem filmer. Det pallar ni inte med. Ja, vi får se. Vi kanske kan ta några fler filmer i alla fall. Och den här kommer väl kanske komma med någon gång. Jag ska pyssla lite med den eventuellt. Jag tänkte, det är lite med gasen hänger sig. Vet inte vad det är, om det är att någon fjäder har gett sig gasen. Märkte den när jag körde in den, det blir ju fullvarm. Och sen ska det väl kollas över lite vätskor och sådär. Så den är redo för sommarens äventyr. Men tills dess, tills ni får se den här, så fortsätter vi på våra färdiga filmer och matar på med dem. Hoppas ni fick svar på det här med Fena. Det jag tycker man ska göra med en Fena är att man ska bruka den och ha roligt med den. Och gäller det då att byta motor, så ja, men byt motor. Och jag har sett många som har slitna bensinmotorer och vill ha i dieslar och... Sätt i det då. Det är väl roligt. Det fanns någon Fena nu såg jag på annons som var jävla häftig. Det var ju en 111 där man satt runda framlysen grej på med en OM 617 i. Ja.
jag ska inte försöka, jag ska försöka hålla ner, jag ska gräla lite med det jag har, så att jag, men den var lite häftig och det var buligt tak på den, så det var ingen fin bil, skrev han. Det går inte att göra fin bil av den, det, allt går ju, men. Och på tal om att allt går, så vet jag Björns kompakt till exempel, jag är så jäkla kär i den och skicket på den och det här med antenner och det här, och det var ju fler som tyckte att jag skulle byta tak för att det sitter ett antennhål på taket. Men jag tycker man förstör hela bilens karaktär om man börjar ta bort, alltså byta taket. Då lever jag ju hellre med en antenn på taket. Och i och med att jag tycker om kombrådapparater så får den ju sitta där. Men det var väldigt många även tyckte då, för takluckan förstör ju. Det finns ju ett originaltak med originaltaklucka. Ja, det finns det. Men det är ju inte det jag vill ha. Jag vill ha Skyport. Jag måste dra en anekdot till. Här igår så var en vän, mycket nära vän till mig här med sin bil. Och jag vet inte, jag är inte, Linus är inte Volvo alltså. Men Volvo 100 23 GT Amazon, orörd, grön, ja, fyra stycken 180 knickare fram, Slotmax, Wolf Race, han hade ju Sportdog och så har dubbla SU kopparna bredvid. Vilket ljud när han åkte iväg och mätade på panelen, varvräknare och tempera, du vet, som det var en survivor, och jag bara sa det, han ska byta tak, säger han, för det är buren, rör inte bilen, så jag, rör den inte, den är bara original en gång, om den är bucklig spelar ingen roll. Då vart jag nästan lite kär i Amazon, så jag får gå in och titta på lille smek nu, så får jag lite Amazon idag också. Ja. Tack för att titta i alla fall, och hoppas du gillar det. Jag ska se. Ja, han är svårflörtad med kameran, men jag ska se om vi kan få filma den där Amazonen, för den är så jäkla främ. Jalousi hade han också. Så det var en riktig Linus-bil, men utan stjärna i nosen. Tack en gång för att titta på den här improviserade svarstund och pratstund. Nu ska jag fortsätta spela in filmer faktiskt, med den här bilen, tror jag. Så att ni får något att titta på framöver på kanalen. Prenumererar du inte, gör gärna det. Då får du se vad som händer. Nu går vi tillbaka till de färdiga filmerna. Till påsken, och så tittar vi på dem. Ha det fint. Hej då!